kartan eller? Ja, vi kan vara osäkra Det vart blir gemensam Ågesta är. Poäng eller? Ja. Men det är proff som bara gissar direkt alltså. Han skulle kunna Ja, jag sitter med Google uppe och jag är snabb. Google, vet du. Ja, det här är Grekland eller? Jag såg en flagga någonstans. Han försvann. Eller är det Grekland? Ja, nej, det är inte alls Grekland. Det här är typ Kojarevo eller typ Slovenien eller någonting. Nej, det måste vara Kroatien, tror jag. Det låter som en Kroatien det här. Ja, de har redan gått, vet du. Så vad är det där för jävla... Nej, det där är... Nej, det där är cyrillik för fan. Det är jävla typ turk, eller vad är det? Jag vet fan, inte. Fan, säger god. Nej, han är inte god. Nej, han är inte heller god. Jag letar. Vad var det? Det var en av dem som nice, gissade. Nice, på gränsen till Grekland. Nice. Det var bara en som gissade, eller? Ja, jag vet inte. Har vi här? Nej, jag gick förbi skylten. Ja, jag med. Den försvann. Ja, de har kapat ner den. Skylten försvann. Backa ännu mer. RIP. Får backa ännu mer. What the fuck? Ja, jag fortsätter. Nej, den försvann. Nej, jag kan inte hitta den. Nej, jag backade tillbaka, men var den inte kvar. Det där har jag aldrig sett på vägen. 911, så är det på skylt. Perote. Amasok Perote står det på. Amasot Peroke. Det är typ Brasilien. Mexiko. Sosa. Åh, oh, det går. Amasok Perote. Nej, jag hittar inte. I Sydamerika, någonstans. Ja, någonstans. Jag bränner på Paraguay, mitt i Paraguay. Nej, det var Mexiko förbannat. Utanför Mexico City. Åh, oh, fy fan. Fan, jag googlar Amasok Perote, kommer inte upp någonting. Där har man något. Rencura. BE är det Belgien. Belgien. Verkopen of Verhuen. Säkert. Rencura. Bara gå kan. Så de inte hinner med. Jag går i Bryssel. Rencura, Bryssel kommer upp. Jag går en bit under dig. Ah, där ute. Det var en i det slags miss. Fan, vad snabb den jäveln med. Han ska ju gå proffs nu, ass. Nu är vi Asien eller Sydamerika. Eller kan det vara Afrika? Oh. Afrika ser inte ut så. Det känns mer Sydamerika än Asien. Åh, oh, fy fan, så snabb. Jag vet inte, jag är osäker. Han är ju en jävla dick. Bolivia. Och jag går på säkerhetsskol i Thailand eller någonting. Jag går Bolivia. Vi åker ut nu. RIP. Och det var Thailand. Oh. Nej, det var jo, det var längst ner. Aj, för fan Sydafrika, han är ju kast. Jävla dåre. Nu är vi i Ruski. Ja, oh, här har vi då Dostava Plina. Är det var Polen. Jag tänkte mig... Nej, det är inte Polen. Konsum med Z. Konsum med Z. Konsum. Ja, det är Kroatien. Kroatien. Ja, Kroatien. Kroatien är det. Det är någonstans Zagreb, tror jag. Autodeni. What? Hur nära är vi? Ja, det är jävligt nära. Han fick ju smaka. Kompe.